Är det okej om jag säger en sak och att ni lyssnar, eller? Ja, all right. Jag tänkte spela min nya singel, men eftersom den här limiten kunde ta bort musiken så fort vi säger någonting på micken, så tänkte jag i alla fall bara låta er lyssna på instrumentalen av den nya singeln. Går det bra? Ja! Så slipper jag förstöra upplevelsen ytterligare. Let's do this! Break.